Hej igen, jag tänkte vi skulle fortsätta vår serie om asynkron programmering. Jag tog friheten att skriva om exemplet från första filmen. Jag tog det att man väljer ut den slumpmässiga linjen och flyttar ner ut informationen lite så. Det blev lite snyggare kortare. Jag tänkte att det vi ska göra nu är att vi ska hämta ut den slumpmässiga siffran här från en webbservice istället. Jag har skapat en liten server, Node.js, som tar emot en parameter, number, och sen skriver den ut ett slumpmässigt siffra mellan 0 och den siffran. Och resonerar det som ett JSON-strängobjekt. Jag har satt igång den servern på port 1337, och när jag går till den och skriver in number och ligger med 20, så får jag ut en slumpmässig siffra mellan 0 och 20. Tänkte vi skulle använda den istället för att bara slumpa här. Så jag tänkte vi gör så här. Och sen skriver vi om. Så vi först hämtar texten, så måste vi ju veta hur många rader vi har i den här texten. Så vi skriver let's long lines. Lines är lika med text. Split. Sen vill vi splitta på radbrytningen, och sen vill vi ha längden av den. Så long lines, det blir längden av raderna i filen. Då vill vi göra samma för texten short.text. Så då klistrar vi in den där. Tar bort random line. Och sen lägger vi ner den här. Och här vill vi ju så ha let och short lines. Ja, vi tar samma. Nu har vi ju två variabler som heter text, så vi döper om den texten till short text. Så. Nu vill vi ju så använda oss av den lokala webbservern. Ta in den här och kopiera in den. I och med att den ligger lokalt så går den bara via HTTP. Så vi hämtar istället modulen HTTP och använder HTTPS-get. Fungerar på precis samma sätt som HTTPS. Så här kör vi HTTP. /// localhost. Port 1337. Och sen kör vi number är lika med någonting. Vi vill ju ha till exempel för long lines. Så hämtar vi ut för long lines. Och vi vill ju ha för short lines, raderna i den korta filen. Så hämtar vi ut en siffra där. Tänkte jag att vi provkör programmet, och det som kommer hända nu är att den ska skriva ut vilken slumpmässig linje som vi har fått ut. Så vi kör en bottlenote. Och sen heter den callback2.js. Så det vi får ut är 105 och 18. Kör vi igen, så ska vi gärna få några andra rader. 197 och 0. Men vi vill ju hämta ut den slumpmässiga linjen från texten. Så det vi gör är att vi skriver om lite här. Vi tar bort error-handlingen och sen kör vi text och sen kör vi random line number. Sen variabeln. Och sen kör vi bort den där och kör in variabeln där istället. Så vi får in texten och vi får in random line number, och sen väljer vi ut den slumpmässiga linjen. Och då måste vi, det som vi ska skicka till random line blir då random line. Sen vill vi ha texten, och i det här fallet är det ju text bara. I och med att den texten som vi hämtar från långt på text är text. Och i
som pars och vi kör ut raden. Det borde bli bra. Då gör vi samma för short.text. Och här var det short.text istället. När vi sen kör programmet igen så får vi ut två rader text. Som ni ser så blir det en hel del parenteser inuti i varann och det börjar bli ett rätt stort träd av kod. Det hade blivit ännu värre om vi här skulle ta hand om error-hantering. Så hade vi ju fått rätt mycket saker tre gånger om och så. Men i nästa filmen så kommer vi se ett sätt att ta bort den här djupa trädet av callbacks och istället använda något som heter promises.